Ni anar inte vad som har hänt. Vi har tänkt åka och hoppa vattenhopp. Kolla, vi har packat skidor och allting. Bromsarna här, de är ju trasiga. De gnisslar, typ. Oh my god. Så, ja, vi hamnade på lokalen igen. Jo, han hittar på en dubbel side. Till en dubbel side. Okej, nu har vi utvecklat hinderbanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hopp. Ja då! Nu är vi tränat färdigt! Var det skönt? Ja! Oh! Ja! Oh! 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 Oh